Vill du också fånga sådana här fiskar så titta på den här videon. Ibland tidigt på våren. Vattnet är kallt. Fisken är seg. Det är kallt om fingrarna. Och det är svårt att hitta fisk långt mellan huggen. Så testar jag ibland att vertikalmeta gös och gädda. Då kör jag med en löja upptacklad så här på en så kallad fireball-upptackling. Och sen sänker jag ner den under ekolodet och så håller jag koll där när fisken kommer. Och när det är så kallt och de är sega fisken så går de upp och tittar och går ner igen. Går upp och tittar. De kan göra så flera gånger innan de bestämmer sig för att ta. Så jag ska visa lite hur det funkar idag. Det finns säkert massor av att förbättra här. Jag har bara testat några gånger men jag har fått fisk varje gång jag har testat det. Det funkar extra bra när det är kallt i vattnet. Gösarna är sega. Händer inte så mycket när man kör runt och vertikalfiskar vanligt. Titta här. Fullt med fiskiglar på den. Som är ett tecken på att de står och trycker på botten. Alldeles tjockt med iglar. Ska visa här. Tar en vanlig löja. Jag kör en 20 punds 7 strand wire först. Ett sånt här Vectra vertikalhuvud. Detta är det minsta, jag minns inte hur många gram det är, på 10 gram kanske. Och sen har jag gjort en dubbelkrokstackling där under. Trä på löjan på pinnen. Kläm ner byglarna i nackaskinnet på den. Och sen fäster jag krokarna i buken. Eller på undersidan av fisken. Så sänker vi ner det. Och nu kan man följa på skärmen här när betet dalar ner mot botten. Och vi ser om här är fler gösar hemma. Så där. Sätter spöet i hållaren. Kom en till från ingenstans. De verkar ha kommit in i någon sorts huggperiod här nu. Miniös. Ska försöka vara snabb ner igen nu när det verkar vara en huggperiod här, så kanske man hinner få någon till innan det är över. För sen rätt på det så kan det bli segt igen. Ja, nu ska vi se här. Släpper ner då. Som ni ser kan ni följa löjan på vägen ner där. Bromsar jag det en liten bit från botten. Sätter det i spöhållaren. Och där var direkt en fisk uppåt typ. Nej, den släppte. Otroligt att den kom så fort.
Vi släpper ner igen då. Den gick ju verkligen rakt upp och klappte. Så från att ha varit ganska segt hela förmiddagen så har du nu kommit igång med en rejäl huggperiod här, verkar det som. Sätter du i hållaren igen då. Titta nu på botten där. Nu är det en fisk i närheten. Då blir det lite mer grejs på botten där, tror jag. Så vi ser om vi kan få... Det är inte alltid de är... Det kan vara... Nu ser den gå upp mot fisken nu där. Så håller jag koll på spötoppen och försöker kroka när den tar där. Vi ser att den står där och tvekar och känner efter om den vill ta det eller inte. De är verkligen på gång här nere. Nu kör vi ner en ny. Frågan är om det är lönt att sätta spöet i spöhållaren utan försöka hålla det helt stilla bara kanske. Där kommer small på ordentligt. Det är lustigt hur det kan ändra sig från att ha varit segt i förmiddags. Hade ett par napp, de var uppe och tittade på det, drog i det, hände, fick ingenting. Och så nu smäller de på som aldrig förr. Och håller vi koll på skärmen. Där kommer vi ner. Är det någon nyfiken? Sätter du i hållaren då. Så. Vad händer? Är nappruschen över? Den värsta nappruschen verkar ha lagt sig, för nu har jag inte fått något på flera minuter ju. Ja, då är fisk på gång igen. Det blåser så mycket så elmotorn får jobba på rätt bra där så att betet fladdrar omkring. Vet inte om det är bra eller dåligt att det rör sig lite fram och tillbaka där nere, det svävar runt. Men det verkar precis som att om rörelserna bara är mjuka och följsamma så störs inte fisken av det. Det är om jag tar i spöet och lyfter lite hastigare och sånt som de kan bli skrämda och simma därifrån. Kort och tjock. Trevlig fisk. Nej. Fastna i spöhållaren. Lång och mager som en slips. Fisk på gång upp. Nu har vi koll på spötoppen. Det optimala hade ju varit att ha haft ekolodet där bredvid spötoppen så att man hela tiden kunde
ha koll på både och. Tre och en halv kilos till. När jag fiskar så gillar jag att lägga mig i utkanten på grund. Ofta när det är kallt i vattnet så står fiskarna, i alla fall i denna sjön, lite djupare. Inte uppe på grundkanterna och sånt. Det kommer senare när det är lite varmare i vattnet. Men nu när det är kallt i vattnet så håller de sig gärna i de djupare partierna runt grunden där. Så ankrar jag där och låter fisken komma till mig. Det gäller ju att man vet lite grann vilka områden som det brukar finnas fisk i. Men man brukar ofta få... Det är lite som att pimpla. Händer det inget på ett litet tag så kan man flytta och pröva ett nytt ställe. Ofta så har man fisken fram och kolla in läget inom 5-10 minuter. 5 minuter kanske till och med bara. Det är bara att testa. Händer det inget, flytta. Då kommer man uppåt. Håller vi koll på spötoppen. De står så och tvekar innan de tar. Jag hade det ju i hoven, den hoppade ut. Klantigt, men det gick bra denna gången. Knappt 4 kilo skulle jag tro. Jättefina fiskar. Var det dags igen. Men gå upp och plocka den då. Ja, men ta det då. Nu då. Och är det en som är jättenyfiken här? Han kommer ju att ta förr eller senare, så bestämmer han sig antagligen. Kommer nappet nu då? Nej, han vänder undan i sista sekund. Nu. Nej! Brände den. Ja, den får avsluta dagens fiske. Så får vi se vad det blir för fiske nästa gång. Men det här var kul idag att få lite fisk. Jag har varit ute några turer nu utan att ha någonting, så att det passar bra. Som tur är så körde jag klassikern bara ett nedsläpp till den här gången. Och då gick det så här. Känns bättre denna.
Boom! Ja, så var bättre. Vilken sugga! Va? Och så med kameran på och allting. Det är fan inte varje dag sånt lyckas. Kul! 7985 cm lång. Det verkar vara bra fart i den.